Att hantera referenser är någonting de flesta brukar tycka är ganska jobbigt när man skriver sin första akademiska text. Det behöver inte alls vara så jobbigt och jag ska visa dig hur du kan få hjälp dels på vår webbsida men också hur Word kan hjälpa dig att hålla ordning på dina referenser. De allra flesta lärosäten och skolor har någon sida som berättar om hur man ska jobba med referenser. Och här hos oss på Högskolan Kristianstad så hittar du det om du går in på Läranderesurscentrums webbsida. Och en bit ner på den webbsidan så klickar du på bibliotek. Och sen så klickar du på att hantera referenser. Och här beskrivs ett par olika referenshanteringssystem. De som är vanligast att man använder här hos oss. Och exakt vilket referenshanteringssystem man väljer, det spelar egentligen ingen större roll om det inte är så att du tror att ditt arbete kommer att publiceras i någon större vetenskaplig tidskrift. För de kan ha väldigt strikta krav. Det som är riktigt viktigt är att det system du väljer, det ska du hålla dig till väldigt konsekvent hela vägen igenom. Så att alla referenser följer samma mönster. Och diskutera gärna med din handledare vilket referenshanteringssystem du ska välja. Och så kom ihåg att du får hjälp med det här på vår webbsida. Förutom att det är viktigt att du hanterar dina referenser konsekvent så är det också väldigt viktigt att du hanterar dem korrekt. Överallt i ditt arbete där du berättar vad någon annan har skrivit eller kommit fram till i sin forskning så måste du använda referenser. Det räcker liksom inte att du återberättar med egna ord vad någon annan har sagt. Du måste också tala om vem är det som har skrivit det här. För annars så är det plagiering och plagiering det är faktiskt en typ av fusk. Så alltså, se till att du lär dig att hantera referenser. Diskutera med din handledare hur du ska göra. Och nu ska jag visa dig hur du får det att funka i Word på ett smidigt sätt. Från och med Word 2007 och framåt så finns det en inbyggd funktion för att hantera referenser inne i Word. Den kan verka lite mäckig att komma igång med för det är rätt så många fält som du behöver fylla i. Men det är faktiskt lönt att göra det för att du kommer få väldigt mycket hjälp efter ett tag. Och det kommer du att se här. Du hittar den här funktionen om du klickar på fliken referenser. Och så funkar det så här. Att på alla ställen där jag ska lägga till en källhänvisning eller en texthänvisning så sätter jag markören där jag ska ha texthänvisningen och sen så väljer jag infoga källhänvisning. Och är det första gången jag refererar till en källa så väljer jag lägg till ny källa långt ner här. Och då kommer det upp ett sånt här formulär att fylla i med den här källan. Och det känns ju lite mäckigt med det här formuläret. Men det som är väldigt praktiskt är att det löser de här problemen som väldigt många sen stöter på. Att, ja, men hur ska jag sen ange alla de här olika sakerna? För här finns det färdiga fält att fylla i. Och i det här fallet så är det så att det är en tidskriftsartikel som jag refererar till. Och de brukar vara lite extra bökiga kan jag tycka för att där vet man inte riktigt vad man ska ha med och inte. Så då tar jag och börjar med att välja här uppe att det är en artikel i en tidskrift jag refererar till. Och då får jag upp förslag på vad jag kan behöva fylla i för information om den tidskriftsartikeln. Och för det första ska jag naturligtvis ha artikelförfattarens namn. Det kan jag skriva direkt i författarrutan. Eller kan jag plocka upp en redigera författare-ruta här. Och det kan vara lite smidigt, särskilt om det är många författare man ska lägga till. För då kan det vara lite bökigt att veta hur man ska lägga till dem. I det här fallet var det bara en författare så jag fyller i efternamn och förnamn. Och så lägger jag till den författaren. Och sen så trycker jag OK. Och då ser jag att författarfältet är ifyllt här. Och sen ska jag fylla i titeln på själva artikeln som den här författaren har skrivit. Och den skriver jag i fältet för titel. Det var en lång titel det. Och sen ska jag fylla i tidskriftens namn. Och så ska jag fylla i år. Och så ska jag fylla i månad för utgivningen. Dag behöver jag inte fylla i på den här tidskriften. Men jag ska fylla i på vilka sidor den här artikeln finns. Och jag vet att den här artikeln är på sidan 178 till 196.
Sen kan det ibland vara fler grejer jag vill fylla i än vad det finns fält för. Och då bockar jag i så fall i den här. Visa alla litteraturförteckningsfält. Så får jag ytterligare fält att fylla i. Och i det här fallet var det så att det jag letade efter, det var ett fält för vilken volym och utgåva det här var. För det vet jag om den här tidskriften, att det är volym 31 och det är utgåva nummer 2. Och sen så klickar jag OK. Och det som hände nu, det var att här fylldes det nog i Alessi 2000, vilket är det som ska stå som texthänvisning här. Men dessutom så lades den här till nu i min lista över källor. Och då är det så att den här listan med källor, den följer med i mitt dokument. Så att om jag sen mejlar det till mig själv för att skriva, jobba vidare på det i skolan, så kommer det fortfarande att finnas med. Men samtidigt så fylls det i på den dator där jag jobbar, så finns det också en huvudlista. Vilket gör att om jag alltid sitter och jobbar på samma lista, så kommer jag att kunna hitta källor från tidigare dokument jag har jobbat med. Och i så fall så kan jag bara kopiera in dem. Så att det är smidigare om man alltid är på samma dator, men det funkar okej även om man byter dator, eftersom att allt man har skrivit in följer med i dokumentet. Efterhand som jag har lagt in mina källor så samlas de alltså i min källhanterare. Och därför kan jag enkelt återanvända dem om jag på ett annat nytt ställe i arbetet berättar någonting om någon som jag har nämnt förut. Här har jag pratat om Granlund, Berglund och Eriksson, och de har jag använt förut. Och det jag vill lägga in här, det är årtalet för deras artikel. Och då väljer jag infoga källhänvisning, och så väljer jag Granlund, Berglund och Eriksson. Blopp. Och där är det ju så att jag ska ju inte ha in namnet naturligtvis, utan jag ska bara ha in årtalet. Och då kan jag bara klicka på den här och så följer jag neråt pilen och väljer att jag vill redigera källhänvisningen. Och då är det alltså bara hänvisningen just här som jag ändrar i. Och så talar jag om här att jag vill inte ha med rubrik och jag vill inte ha med författare, och så klickar jag på OK. Och då får jag in årtalet. Du ser att det står lite frågetecken här, och det var för att jag ville visa dig en annan praktisk sak. Och det är nämligen så att om jag sitter och skriver och har ett bra flöde på mitt skrivande, och sen så kommer jag inte ihåg alla uppgifter eller har inte alla uppgifter tillgängliga om det som jag just skriver om, så kan jag bara lägga in lite hittepå och gissa uppgifter. Och när jag sen har möjlighet att kontrollera när var det nu igen Granlund, Berglund och Eriksson skrev sin artikel, då går jag in och så väljer jag hantera källor. Och så väljer jag Granlund, Berglund, Eriksson och redigera. Och så har jag kollat upp det här nu, och det var faktiskt 2000 de skrev sin artikel. Och så klickar jag OK och stäng. Och omedelbart så har det förändrats. Och då har det förändrats på alla ställen i arbetet där jag har hänvisat till Granlund, Berglund och Eriksson. Så jag behöver alltså inte sitta och kontrollera överallt i mitt arbete om det är så att jag plötsligt upptäcker att jag behöver ändra på någonting. Det är bara att gå in i hantera källor och sen så redigera den källa som jag har lagt in. Jag ska visa en sak till med det här att ändra en källhänvisning efter att man har lagt in den. I det här fallet är det så att jag har ett citat. Och när man har ett citat så brukar man också ofta ange från vilken sida citatet kommer, för att det ska gå att kontrollera så att citatet är riktigt. Och jag tar och börjar med att lägga in en helt vanlig källhänvisning på det här viset. Och efter att jag har gjort det så klickar jag på den, klickar ner och väljer redigera källhänvisning. Och så kan jag bara skriva sidan 40. Okej, och så var det tillagt. Det riktigt supersmarta med det här, det är egentligen tre saker. Och två av dem har jag redan visat, och det är att om jag på flera olika ställen i ett arbete refererar till samma person, så kan jag varje gång jag ska återanvända den personen bara klicka in den från infoga källhänvisning. För här samlas efterhand en lista över dem jag har refererat till. Och det andra är att om det är en uppgift som är fel, som jag behöver rätta till eller som jag inte hade tillgänglig när jag skrev, så kan jag efteråt gå in på hantera källor och redigera mina källor och lägga till det som saknas eller rätta det som var fel. Och det tredje är någonting som brukar göra folk väldigt lyckliga. Och det är att när jag sen så småningom ska lägga till en litteraturförteckning. Jag vill ha den på en ny sida förresten, så jag tar och infogar en sidbrytning. När jag så småningom ska lägga till en litteraturförteckning i mitt arbete, då går jag bara in på sidan där jag vill ha en litteraturförteckning.
Och sen så tar jag referenser och sen så klickar jag litteraturförteckning, litteraturförteckning. Ba-da-bam! Och rakt in får jag en litteraturförteckning över allting som jag har lagt in i mina texthänvisningar. Samtliga källor och med all information som ska vara med och allting formaterat så som det ska vara. Det där med de olika referenshanteringssystemen då? Jo, Word har stöd för de flesta av de vanliga som används på Högskolan Kristianstad. Och skulle det nu vara så här trist att nu kommer jag att visa det här för min handledare och så säger handledaren, ja det ser ju bra ut men jag hade ju tänkt att du skulle använda Harvard-systemet istället. Då behöver jag faktiskt inte deppa ihop. Utan då går jag in här på format och sen så väljer jag istället för APA som står som standard så väljer jag, ja men jag ska ha enligt Harvard istället. Plopp! Och genast så ändrades allting i min litteraturförteckning. Var inte det smidigt och smart så säger jag.